step at a time, you know. I think we have the return coming back now. Let's try this again, shall we? Hello boys, it is me, your big friend, Simplex Quartet. What the? I'm just kidding, this is in Sweden, sorry. Välkommen tillbaka till min kanal. Välkommen tillbaka till min kanal. Vi ska... Jag har tagit en väldigt lugn paus, tycker ni. 15 november 2017. Very good. Vad fan hände där liksom? Jo, jag vet faktiskt inte. Jo, det vet jag visst. Jag tror jag har ett ord som summerar alltihopa som hände under 2018. And it's called the big... Yes, depression. Less. Depression, that is what happened. Jag fick skitmycket depression. Jag är fortfarande depression, obviously, men maybe this is gonna be very fun. Men, jag har kommit tillbaka. Jag har skitradit på vardag. Varför inte kommit tillbaka till YouTube då? Det vet jag faktiskt inte. Men jag är tillbaka. Jag är tillbaka. Många, och som sagt, jag tar upp mig och sånt. Och jag tänker komma tillbaka. 2019, big year. Jag tänker komma tillbaka med det som folk faktiskt gillade under 2018. Nej, 2017-tiden. Och 16. Vilket var sketcher, vloggar, allt annat möjligt. Inga let's plays om jag inte har screen recorder. No. Det är ingen 9-year-olds här på redan. Vi är redo nu, så liksom... Jag tänker... I'm mature. No filmade TV. We don't do that here, guys. Åh, fan. Very good. Så. Jag fick en stor jävla depression alltså. 2018 var lätt det sämsta året i mitt liv. Det kan inte glädje, men jag kan lätt säga det. Många saker som händer som jag kan ta i en annan video, eller hur? För jag menar, vi kan ha fler idéer. Så jag tar det, maybe I'll say a little later. Jag har många planer. Det är inte ett korrekt ord. Okej. Många planerade sketcher som jag får sätta mig ner och göra. Många vloggar. Maybe. I don't know. Jag ska till Tyskland till sommaren. Maybe that's a vlog. I don't know, guys. Let's see. Och... Några roliga saker också bland annat. Jag tänker göra... Mer kanske lite andra saker också som jag aldrig gjort innan. We shall see. Det kommer jag nog in. I think. Men ja. Vi kan prata lite minnen kanske medan jag äter. Jag gillar 2016. 2016 var nu ett bra år för min YouTube-kanal. Nej. 2017 var jävligt bra faktiskt, med många let's play, jättemånga sketcher då, som jag faktiskt rätt sålt där då. Jag försöker livestream också. Det kanske ni kommer ihåg. Livestreamade. Och att det fick jävligt många visningar. Och folk sa, hej! Varför gör du inte detta? Sätt en bestämd tid, vi ska kolla. Så let's go. Men, sanningen är, jag fick slut på det och jävligt snabbt när man säger så. Så det funkar ju inte.
Men jag menar det tror jag nu, så kanske mer idéer. Vad finns det på bordet liksom, ja. Men jag har ju ingen screen recorder, så annars hade ju lätt kunnat, alltså, vet du, streama något spel och så, men nej. Jag tänker inte livestreama. Jag kan livestreama via telefonen dock, men då måste det vara IRL-saker. Mm. Så är det så. En sak jag också är jävligt spänd på är att verkligen liksom, jag har förbättrats med redigeringen faktiskt. För många av er kanske inte vet det, förmodligen vet ni faktiskt det, för det är av någon jävla anledning så var det lätt för era jävlar att hitta den kanalen. Men jag hade en Pokémon Go-kanal, och oh, come at me bros, oh here and this, oh this game is dead, oh fuck you, varför spelar du det, oh du ser jävla barnstig, shift den mest, man är kompig. Jag spelar så länge jag till, okej? Jag har inte mobbat någon som spelar Warships. Nej, det gör jag inte. Nej. Så nej. Men jag var jävligt bra på att redigera. Men you know, jag slutar med din YouTube-kanal helt hållet, för det var fan skittradigt att spela in Pokémon. Okej, okay, jag erkänner. Det var tradigt. Men jag tänker inte erkänna att det är tradigt att spela. För det är fortfarande mitt favoritspel någonsin. Okej, okay? Så håll käften om det där. Men jag tycker jag blev jävligt bra med att redigera. Vill du ha lite sneak peek och till och med göra formels och sånt där? Kolla kanalen, varför inte liksom? Vad fan, sök bara på Gengar Me, kommer säkert upp och kolla redigeringen, säger jag. Så bra det har blivit, okej? Okay? Fine, okej, okay? Förlåt, jag kommer inte kolla dig. Very good, very done, thumbs up. Nej. Så ja, den kanalen finns inte längre, it's fine. Den kanalen finns inte längre, it's gone, men redigeringen, very nice. Jag fick bra visningar där faktiskt, men vi får se hur det går med detta. Mina kanske några följare från den kanalen är här, i så fall. Hello, how is it going? It's going very good. Välkommen tillbaka. Som ni kanske också har sett, eller om ni inte har gjort det, så kolla in det nu. Jag har ändrat min about page på YouTube. Det står inte längre Matt9s is my friend och länk till hans jävla kanal. För nej, han förtjänar inte det. Han är fucking alkoholist. Nej, jag vet inte. Men jag kan gå till och med hemma profilbild, för jag har haft den här profilen hur länge som helst. Och ni kanske inte vet det, men det är faktiskt Mattis ansikte som jag har redigerat. Ja, jag har redigerat. Helt sjukt. På den tiden också. Jävligt konstigt att jag kunde redigera på den tiden. Vet ni vad som stör mig? Mest att kameran är helt alltså jag inte är centrerad och detta jävla fönstret. Which is not very good actually. Jag har skaffat en katt också, era fuckers. Yes, jag har. Det roliga är, okej, fuck detta. Hej då Martin, det roliga är, kolla. Okej, jag sitter där va. Så under hela denna jävla tiden så har denna råtta bara suttit där bara tvättat. Hallå Kiki. Hennes namn är Kiki, hejsan. Vill du säga hej? Jag vet, det är nytt för... Oj, hallå! Hallå, Kiki! Ja, det är så fin! Men... only true... jävlar fan vad söt det är. Bara riktiga fans kommer ihåg Albert. Varför slickar du mitt hår? Vill du fucking slåss, eller? Nej, det vill du inte. Jo, men Albert är ju mycket bättre katt än... Vad denna var. För... hon hatar mig, den här katten. Jävla feminist, eller hur? Varför så? Man skaffar raskatt. Men hon fucking hatar en Albert. Vad söt. Hon är jätteliten dock, så hon är väldigt söt. Ja, jag kommer tillbaka till YouTube. Hopefully I feel very welcome in this community, guys. Maybe try again. Vi kör ett nytt försök. Hejsan, Kiki. Hej då. Varför? Du, vad? Jag slår inte. Okej, vi gör... Okej. Kiki gör outrut. Kiki? Men fucking hell! Okej, tack så mycket för att du kollade. Jag är tillbaka. Säg det till alla grannarna, familjen. Jag bryr mig inte. Hej då! Vi ses i nästa riktiga video.